I dessa krisens tidevarv gäller det att inte församlas till allt för stora förstockningar. Jag brukar sätta mig i min ega och ro ut på rädden. I medan jag är i rädden. Där ser jag in mot, sitter jag och stirrar in mot fastlandet och ser till min fasa hammaren och skäran. Eller hamnarna i skäran. Och då fylls jag av skräck. Jag ska nu sjunga om denna skräck. Jag är så fasligt rysligt rädd för bolsjeviker så att jag skriker och bena viker sig under mig om bara jag får se en tidning som har någon vridning åt bolsjevism. Och kanske i vårt land en vacker dag de bryter fram. För bolsjevismen är en sjuka som är smittosam. Influensa emot den, det är ingenting min vän. Jag ska berätta vad jag tror om den. Ohoho, ja, ja. En sitter vid stugeknuten och så kommer där en bolsjevik och kör ut den. Och slår den på truten och skjuter den på eviga minuten. Tar ens värdesaker, bordsilver och ljusa staker. Kärringånga, kraker och rulltårta och småkakor. Och en massa andra godsaker som är noga filtrerade och buteljade. Kort sagt, jag är så fasligt rysligt rädd för bolsjeviken så att jag skriker. Bena viker sig under mig om bara jag får se en tidning som har någon vridning åt bolsjevism. En sitter på sin gård som en har hatt i all sin tid och tänker här regerar jag i enslig harmoni. Så hörs det ett tjut och när en tittar ut så smäller det ett skatt. Och lukta krut och ho-ho, ja, ja. Och innan en hinner sig repa så slår de en i skallen med dyngegrepa. Hänger upp en i trä, kärringar bredvid, tjuvmjölkar korna, bryter av hona, slaktar ni kvigorna, är oförskämda mot pigorna. Är ni precis maktlös emot ligorna? Jag är så fasligt rysligt rädd. Alla skriker, bena viker sig under mig om bara jag får se en tidning som har en vridning åt bolsjevism. Sen tar de hand om krigsmakta till både lands och vann. Rekryten blir general och översten blir menig man. Ja, det blir botten upp på våran samhällskropp. Och därför är det bäst i tid, säg stopp och ho-ho, ja, ja, för sig annars så kan det bli ett sabla i länne utan början och änne. De klipper av telefonen, drar kongen av tronen och ställer till grymma excesser på baroner och baronesser och prinsar och prinsesser och andra noblesser. Tar pengarna ifrån dem, drar klärna åt dem och låter de fattiga få dem. Och soldaterna klår dem, jag är så fasligt rysligt rädd för barnen. Så att jag skriker, bena viker sig under mig om bara jag får se en tidning som han har frigädning åt bolsjevism. Så att jag skriker, bena viker sig under mig om bara jag får se en tidning som han har frigädning åt bolsjevism. Jag är så fasligt rysligt rädd för bolsjevism. Att jag skriker, bena viker sig under mig om bara jag får se en tidning. Han har frigädning. Fast, it's a fast, it's a fast, it's a fast.